Ja, Fredrik Söderström avstängd i derbyt mot Djurgården och sen en lårskada, var det så? Ja, jag missade de två senaste matcherna på grund av en lårskada och det känns väl lite bättre nu så att då får man med lite grann igen så att det känns skönt. Ja, så du är helt återställd och matchredo eller? Ja, det vet man aldrig riktigt förrän de har blåst igång matchen, men nej, det känns väl okej. Jag menar, fysiskt sett för övrigt, förutom låret då, så är jag väldigt lätt tränad och sådär. Så att det är inga problem även om man missar ett antal träningar här nu. Så att det ska inte vara något större problem. Match imorgon mot Kalmar. Hur lyder vinstreceptet? Ja, det kan vi inte gå in på utan det är hemligheter som vi har filat på här nu. Och vi känner oss... Ja, vi känner oss övertygade om att vi kommer få ett bra resultat. Hur många mål gör Fredrik Söderström imorgon? Ja, jag tror nog imorgon blir nog inte mer än två. Så att tyvärr så blir det bara två imorgon då. Och inga insläppta? Och inga insläppta mål. Kalmar, Fredrik Söderström, 0-2. Exakt. Härligt.